Folkbildningen fick förra året i uppdrag att ta fram en handlingsplan för jämställdhetsintegrering i myndighet. Vi deltar i satsningen tillsammans med 59 myndigheter, en organisation. Och för att handla om att ta fram en handlingsplan för Folkbildningsrådets egen verksamhet och för folkbildningen. Idag kommer vi då diskutera den delen som handlar om folkbildningen i stort. Vi fick det här uppdraget för att vi 2015 lämnade en rapport till regeringen om jämställdheten i folkbildningen. I den rapporten kunde vi konstatera att det fanns ett antal problem, ett antal utmaningar. Några av de slutsatser som dras i rapporten är till exempel att folkbildningen uppmärksammar i första hand jämställdheten mellan kvinnor och män som en del i ett bredare likabehandlings- eller mångfaldsarbete. Jämställdhetsfrågan i sig får ganska lite uppmärksamhet. Det finns väldigt många goda exempel på engagemang för jämställdhet och jämställdhetsinsatser och projekt vid enskilda studieförbund och folkhögskolor. Men när man talar med anställda och deltagare så ser man också att det finns betydande kunskapsbrister och begreppsförvirring. Ganska hårda ord, men så landar man i rapporten. Sammantaget så tyder resultatet på att i många av studieförbunden och folkhögskolorna så är inte jämställdhetsarbetet integrerat i verksamheten på ett sätt som man skulle kunna förvänta sig eller hoppas på. De jämställdhetsinsatser som genomförs i studieförbund och folkhögskolor är ofta i första hand interna och inriktade på den egna organisationen, den egna personalen, förtroendevalda, hur det ser ut med jämställdheten i de grupperna. Men det krävs också ett arbete för att kärnverksamheten, det man gör, ska vara mer jämställt eller leda till mer jämställd, mer effekter av jämställdhet i samhället. För oss på Folkbildningsrådet, om vi tar vårt myndighetsperspektiv, så handlar det om att statens bidrag till verksamheten måste komma kvinnor och män till del i samma utsträckning. Vi har talat mycket under förmiddagen om folkbildningens förutsättningar att skapa förändring, att ge nya förutsättningar i livet för människor. De förutsättningar, de möjligheterna måste komma kvinnor och män till del i lika stor utsträckning. Och det finns tecken på att det inte riktigt är så idag. Problem som rapporten visade på var till exempel att män dominerade på ledande poster i studieförbund och folkhögskolor. 70% av studieförbundens centrala ordförande var män när undersökningen gjordes. 64% av folkhögskolornas ordförande var män och 65% av folkhögskolornas rektorer var män. Det finns en könsstereotyp uppdelning av kurstyper mellan kvinnliga och manliga cirkeldeltagare. 2011 så var 90% av alla ledare i improvisatorisk musik män och 82% av ledarna i konsthantverk och slöjdcirklar kvinnor. Likadant ser det ut på deltagarsidan, eller såg det ut på deltagarsidan. Vi har inte nya siffror på detta, men det har säkert inte ändrats i så där enormt stor utsträckning. Man tittar på andelen ordförande i studieförbunden så kan ju den procentsiffran ändras ganska snabbt eftersom det bara rör sig om 10 studieförbund. Men i verksamheten så kan vi tänka oss att det inte sker några radikala förändringar. 87% av deltagarna i improvisatorisk musik var män och 94% av deltagarna i cirklar som keramik, porslinsmålning och ballett är kvinnor. Det där speglar hur det ser ut i samhället i stort, men det är någonting som vi behöver titta på med våra glasögon och fundera över. Måste det vara så här? Går det att göra på något annat sätt? I det jämställdhetsarbete som bedrivs i studieförbunden så kunde man i rapporten peka på ett glapp mellan central och lokal nivå. På folkhögskolan kunde man hitta liknande problem som handlar om glapp mellan teori och praktik. Man har bra dokument, det finns en policynivå som är bra, men den når inte hela vägen ut. Genomsyrar inte verksamheten. Det fanns lärare och ledare i kurs- och cirkelverksamheten som uttrycker att det till stor del är deltagarnas förtjänst om verksamheten arbetar med jämställdhet. Delar av ansvaret för jämställdhetsarbetet bärs av enstaka eldsjälar, ofta kvinnliga eldsjälar som bär upp väldigt mycket. När deltagare intervjuades så konstaterar man att det inte är ovanligt att lärare och ledare saknar insikt om mäns och kvinnors olika villkor och att de inte heller är särskilt intresserade av frågan. Deltagare beskriver att det finns ett motstånd mot att överhuvudtaget ta upp frågan. Så det är bekymmersamma resultat som särskilt sett till liksom de ambitioner som vi har och den vilja som finns och vårt demokratiuppdrag.
Vi har alltså utarbetat en handlingsplan till GIM och prioriterat ett antal problemområden som har koppling till de jämställdhetspolitiska målen. Det kommer Anna-Karin att återkomma till snart. Och även Linda kommer tala mer om hur vår handlingsplan ser ut. Ett kvitto på att vi har lämnat in den här planen är att vi nu i våra riktlinjer till Folkbildningsrådet, som ju kommer med statsbidraget så att säga, har fått i uppdrag att genomföra planen. För Folkbildningsrådets del så handlar det om att vi ska titta närmare på vår verksamhet. När vi fördelar bidrag, när vi följer upp bidrag, när vi utvärderar hur bidraget faller ut. Att integrera ett jämställdhetsperspektiv i det arbetet. Att se till att det inte vår verksamhet, det vi gör, leder till ojämställdhet. Det handlar om att försäkra sig om att vi har ett jämställdhetsperspektiv med oss i allt vårt beslutsfattande. För er i folkbildningen så handlar det om att göra samma sak. Analysera verksamheten och se i vilken utsträckning det förekommer ojämställdhet. Se i vilken utsträckning verksamheten leder till ökad jämställdhet eller inte. Och det är ett uppdrag som kommer från staten som hänger med statsbidraget som vi behöver ta på oss. En hög och kärleksfull förväntan. Men det ligger ju också i linje med vår grundläggande ideologi, med er grundläggande ideologi. Så jag tänker att det är ett uppdrag som är välkommet på många sätt. Vi är ju inte klara. Jag kan säga att det har hänt ganska mycket på jämställdhetsområdet på de senaste 100 åren. Men det finns också mycket kvar att göra. Att luta sig tillbaka och konstatera att vi i Sverige har kommit så långt och det är så bra här. Det duger inte. Det finns ett fint ord för det som är etnocentrism. Och det leder inte framåt. Där får vi inte fastna. Några ställningstagande för det kommande arbetet tycker jag, eller anser vi, är att jämställdhet är en fråga om fakta och kunskap. Värderingar och attityder spelar roll. Men arbetet som ska bedrivas inom det här uppdraget ska vara baserat på fakta. Kunskap, inte på tyckande. Jämställdhet är också en fråga om makt. Kan bara förändras om makt omfördelas och normer utmanas och förändras. Vi ska ta fasta på processer och strukturer som leder till ojämställdhet och syfta till att förändra dem istället för att påverka enskilda människors beteende. Jämställdhet är inte en kvinnofråga. För att uppnå jämställdhet krävs insatser som stärker kvinnor, men i första hand så är det strukturerna vi måste jobba med. Ett sånt där svårt och fint ord till är intersektionalitet. Ett intersektionellt perspektiv på jämställdhet tar sin utgångspunkt i att män och kvinnor inte är homogena grupper. Inom bägge grupperna så finns det personer med andra tillhörigheter, funktionsnedsättning, klass- och utbildningsbakgrund, etnicitet, sexuell läggning. De här tillhörigheterna samspelar med varandra och med kön och förstärker och försvagar en viss person eller gruppsposition i samhället. Och det behöver vi ha med oss in i arbetet. Jag tror att det är du, Monica, på ABF som har använt begreppet en vänligt kritisk blick på den egna verksamheten. Det har jag hört dig säga vid flera tillfällen och det tycker jag är ett så bra begrepp. Det är det vi ska ha nu. En vänligt kritisk blick på den egna verksamheten. Det är de glasögonen vi ska ta på oss. Och till vår hjälp så kommer vi ha Karin från Nationella sekretariatet för genusstudier. Vi har slutit ett avtal med er om att ni ska finnas till hands för folkbildningen under en period när vi tar fram våra handlingsplaner ute i verksamheterna. Och jag hoppas att ni alla tar tillfället i akt och använder det uppdraget vi har fått för att ta flera stora steg i riktning mot ökad jämställdhet. Det här är en första start och vi kommer få massor med information här. Och vi kommer behöva skapa fler tillfällen för att diskutera kring det här längs med vägen. Jag lämnar över till Anna-Karin eller till Rebecka. Rebecka, kanske. Maria, du återkommer i en panel i slutet av dagen. Men först säger vi då välkommen till Anna-Karin Lindblom som är departementsråd vid jämställdhetsenheten. Då ska vi också få din presentation här upp på skärmen. Du är alltså departementsråd på jämställdhetsenheten. Det stämmer bra. På Socialdepartementet, men vi känner också igen dig. Tidigare har du jobbat med folkbildningsfrågor på utbildningsdepartementet. Det stämmer bra, ja. Ja, det är jätteroligt att få vara här. Ja, jag har en ny hatt på mig, så jag har ju träffat många av er tidigare när jag jobbade med folkbildningsfrågorna. Men nu är jag här då som chef för jämställdhetsenheten istället.
Och jag skulle vilja börja med lite allvarlig ton. Jag tror att ni har varit inne på det tidigare idag också. Hur viktigt det känns att vara här idag när det som händer i omvärlden gör att när man läser tidningen på morgonen så vet man knappt om man är vaken eller drömmer faktiskt många gånger. Det är så pass allvarlig utveckling vad gäller demokratin och även jämställdhet. Det var från en dag till en annan exempelvis så drog amerikanska administrationen in stödet till alla civilsamhällesorganisationer som jobbar med frågan familjeplanering och sexuella och reproduktiv hälsa och rättigheter. Alltså det får jättestora konsekvenser för arbetet i många länder. Och att träffa folkbildningen då som är en sån viktig demokratisk infrastruktur och som också har så stor betydelse för människors bildning, utbildning och utveckling. Det känns så viktigt för att ni har också den förmågan tror jag att se till att människor har tillräcklig förståelse för omvärlden för att kunna ha ett kritiskt och källkritiskt förhållningssätt. Och därför är det också så väldigt viktigt att ni är med i det här arbetet för jämställdhet. För att det som vi tycker är självklart nu, det kan raseras väldigt, väldigt snabbt. Idag har det också varit en debatt i riksdagen om jämställdhetspolitiken. Och ett riksdagsparti vill till exempel ta bort särbeskattningen. Det vill säga, vi går tillbaka till en situation där man beskattas som familj. Och det betyder ju i praktiken att man inte har ekonomiskt incitament att vara två som jobbar i en familj. Och det här med att kvinnorna kom ut på arbetsmarknaden, det har ju haft en enorm betydelse för Sveriges ekonomi och naturligtvis även ur rättvisesynpunkt och jämställdhetssynpunkt. Så att den här OECD-rapporten som Erik Nilsson hänvisade till, den håller ju fram Sverige på många sätt. Som han sa, det går väldigt bra, ekonomin rullar, men OECD pekar också på två allvarliga utmaningar som Sverige har. Och den ena är faktiskt ojämställdhet på arbetsmarknaden och den andra är ojämlikhet i samhället. Så att man får komma ihåg det här när man arbetar med frågorna att det går snabbt, det är viktiga frågor och vi måste liksom hela tiden slå vakt om det här. Ja. Och som Maria sa så kom ju Folkbildningsrådet med den här rapporten 2015 om jämställdhet inom folkbildningen. Och det var mot bakgrund av den rapporten och den här skrivningen om att Folkbildningsrådet hade kommit fram till att även om man jobbar med jämställdhetsfrågorna så var det ofta ett sammanhang där man arbetar med många frågor samtidigt om mänskliga rättigheter, jämlikhet och så. Inget fel med det, men man fann samtidigt att det kanske behövs en ökad systematik i arbetet för jämställdhet. Och då svarade så att säga staten upp genom att förtydliga i riktlinjerna till Folkbildningsrådet att arbeta med jämställdhetsfrågorna och jämställdhet och Folkbildningsrådet kom med i GIM-arbetet. Så det var ju ett väldigt viktigt steg. Och för att börja då lite grann med grunden här. Jämställdhetsintegrering tenderar ju låta lite torrt och tekniskt på något sätt. Men i grunden är det väldigt enkelt. Det handlar om rättvisa. Och det handlar om fördelning av makt, inflytande, resurser, rättigheter, villkor. Om man kikar på de basala delarna av jämställdhetsintegrering så är det att man använder ett jämställdhetsperspektiv konsekvent och systematiskt och tittar på sin verksamhet. Och det är då den verksamhet som berör människor. Så att om man ställs inför den här frågan som man gör ofta i det här arbetet med jämställdhetsintegrering, är det relevant med jämställdhet just inom den här delen av verksamheten, så är svaret ganska enkelt att berör den människor så är jämställdhet relevant. Och vad man gör då, det är att man tittar på sin verksamhet, man tittar på sina beslut, man tittar på sin budget, sina ledningsformer och så vidare ur ett jämställdhetsperspektiv. Och man tittar på om det finns ojämlikhet i fördelningen av
makt och resurser och villkor mellan både kvinnor och män och flickor och pojkar. Och vad man är ute efter här, det är ju förstås att öka jämställdheten. Så att det är ju inte så att säga den här studien i sig som är det viktiga, även om den är en viktig förutsättning, utan det handlar ju om att öka jämställdheten helt enkelt. Och att se till att det blir en ökad rättvisa. GIM då, som det brukar kallas, det är ju ett projekt som regeringen startade för ett antal år sedan och 2013. Det pågår nu till 2018. Och i det här projektet som Maria nämnde så finns det nu 59 myndigheter och en organisation, nämligen Folkbildningsrådet. Och det har utvidgats i 3 steg där projektet, för att efter det första steget som var som en pilot så kom man fram till att det fungerar väldigt bra det här och man ville helt enkelt gå vidare. Och det som är väldigt viktigt att komma ihåg här, det är ju att det handlar just om kärnverksamheten, därför att det blir ofta ett slags missförstånd när man bara pratar om jämställdhetsintegrering, att ja men det är klart att det är viktigt att vi tittar på hur många män och kvinnor vi har i vår styrelse. Det är viktigt att vi tittar på vår arbetsgivarpolitik och så vidare. Och det är det ju naturligtvis, men det är inte det som GIM handlar om. Utan GIM handlar om den verksamhet som man levererar så att säga mot omvärlden, mot medborgarna, och att den är jämställd. Och syftet är ju då att myndigheterna, i det här fallet de flesta är ju myndigheter i GIM, ska bidra till att nå ökad jämställdhet i samhället och mer specifikt då de jämställdhetspolitiska målen. Självklart är det ju så att myndigheten är ju regeringens förlängda arm så att säga och behöver bidra i det här arbetet. Folkbildningen har gått in, som jag tror, mycket utifrån en frivillighet och en vilja att göra det här och som en del av det grundläggande demokratiska uppdraget som folkbildningen har. Om vi tittar på de jämställdhetspolitiska målen lite snabbt bara för att se vad det handlar om, så är det övergripande målet att kvinnor och män ska ha samma makt att forma samhället och sina egna liv. Och det är det som är det riksdagsbundna målet. Och det omfattar ju egentligen allt. För att vara lite mer specifik så kan man titta på delmålen som regeringen har fastställt. Och det handlar först om makt och inflytande. Det handlar om ekonomisk jämställdhet och sen handlar det om jämställd utbildning som nu nyligen har blivit ett eget mål och som tidigare låg som en del av ekonomisk jämställdhet. Och då vill jag även läsa upp den specificering som finns av det delmålet, eftersom det delmålet har särskild vikt för folkbildningen förstås. Det lyder så här: kvinnor och män, flickor och pojkar ska ha samma möjligheter och villkor när det gäller utbildning, studieval och personlig utveckling. Så det är en ganska bred formulering och det är ju viktigt eftersom det blir tydligt att till exempel folkbildningsverksamhet omfattas av det. Sen handlar det om hem- och omsorgsarbetet, det obetalda arbetet som man har på hemmaplan och hur det fördelas. För det påverkar ju bland annat om man har möjligheter att jobba avlönat. Det handlar om jämställd hälsa som också är ett nytt delmål sedan höstas. Och sen handlar det om mäns våld mot kvinnor. Och våldsmålet omfattar också frågor om kroppslig integritet, till exempel sexuella trakasserier. Så att det inte bara så att säga, det hårdföra våldet som man kanske tänker på i första hand, utan det är lite bredare än så. Det är också viktigt att tänka på när man pratar om verksamhet som omfattar både kvinnor och män, och vad det är för typ av miljöer man har. Jag skulle vilja berätta lite om erfarenheterna av GIM för att ge några exempel på vad det är man har kommit fram till när man har gjort de här planerna. Därför att jag tycker att det säger ganska mycket om hur man kan bedriva arbetet och vad det har för betydelse. Och då är det ju en stor mängd myndigheter som har varit med och jag har tagit några exempel här. För det första då
så kan vi ta exemplet. Nu ska vi se. Här har jag saknades faktiskt en bild här för mig. Migrationsverket, Tillväxtverket, Kriminalvården, Ekonomistyrningsverket, Myndigheten för yrkeshögskolan, Skolverket och Åklagarmyndigheten. Jag valde att räkna upp här några myndigheter bara för att visa vilken stor bredd det är på vilka typer av verksamheter som är med i GIM. Och alla de här myndigheterna har ju då, precis som Folkbildningsrådet, tagit fram en sån här handlingsplan. Och i vissa fall har man faktiskt hittat ganska betydande ojämställdheter, eller man kanske ska säga tecken på ojämställdhet i alla fall, som man borde gräva vidare i. Och genom att man har gjort det här så har man ju också ökat möjligheten att träffa rätt i de här insatserna som man gör. Precis som Erik Nilsson var inne på, till exempel när det gäller då vilka arbetsmarknadspolitiska åtgärder som man erbjuder folk och hur de gynnar, så att säga, kvinnor respektive män. Och nu kommer vi till de här praktiska exemplen då. Om vi tittar först på Migrationsverket så har de gjort en sån här plan, och de kommer då själva fram till den här planen att i 91% av familjerna som söker asyl hos Migrationsverket, 91% så är det mannen som registreras som huvudperson. Och det betyder att mannen kallas till utredningarna först, utreds i högre utsträckning, får bättre motiverade beslut, får beslut om dagersättning och får bankkort i högre utsträckning. Och det här betyder då motsatsvis att kvinnan i asylprocessen har inte samma möjlighet att få sina egna asylskäl tydligt prövade och får inte samma direkta möjlighet att föra sin talan. Arbetsförmedlingen tittade då just på arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Och här kom man fram till att bland de som får lönestöd så är 40% kvinnor och 60% män. Och det gäller även nystartsjobb. När det gällde instegsjobb, alltså sådana här som riktar sig just till nyanlända, så var det 30% som var kvinnor och 70% som var män. Liknande mönster var det när det gällde arbetsmarknadsutbildningar. Skolverket, eller först kan vi säga Tillväxtverket, som då bland annat fördelar finansiellt stöd till de som bedriver företagsverksamhet. Av de stöden så var det så att 92% av stöden gick till män och 8% till kvinnor. Men i företagsstocken, om man tittar på den, så var det 29% av företagen som drevs av kvinnor och 71% av män. Så det fanns ju en skillnad där, men det var inte alls lika stor som de här stöden. Och sen slutligen då Skolverket. Här är det ju mycket de frågorna som ni har varit inne på i er handlingsplan. Alltså det handlar om vilka val man gör när man väljer utbildning. Men det handlar också om frågor om sexuella trakasserier och kränkningar. Där flickor och kvinnor ofta är mer utsatta än män. Men det handlar också om studieresultat, där ju pojkar ofta har sämre resultat än flickor. Så att det är naturligtvis så att bristande jämställdhet drabbar ju kvinnor och män. För det handlar om att man kan vara missgynnad oavsett om man är kvinna eller man, beroende på vilket samhällsområde det är. Och när det handlar om sånt som gäller till exempel könsstereotypa val, så är ju det en begränsning förstås för alla människor, att man inte kanske gör de val som skulle passa en bäst egentligen, utan man följer vissa stereotyper och förväntningar. Så att det är ju viktigt att det är ett gemensamt arbete för kvinnor och män det här. Sen handlar det också om läromedlen. Så att det här är säkert sånt som ni känner igen när det gäller er verksamhet, att ni använder den här typen av, så att säga. Ja, ni använder naturligtvis läromedel, och det handlar om utbildning i hög grad också. Så det var några exempel, och anledningen till att jag tar de här är ju egentligen inte för att visa hur förskräckligt det ser ut eller något sånt där. Utan jag vill egentligen säga att de har gjort ett väldigt bra jobb, de här myndigheterna. För att här har man ju hittat någonting som
man inte kan fortsätta med. Alltså man måste ju titta närmare på vad det här är. För att annars är ju risken, till exempel när det gäller Tillväxtverket och Arbetsförmedlingen, att man inte träffar rätt i sina insatser. Och de här betydande statliga medlen då, som går ut i de här verksamheterna, inte träffar de människor som bäst skulle kunna använda dem och så att säga, ta åtgärderna tillvara för sin utveckling. När man ska göra en sån här analys då, om man ska bara gå igenom lite snabbt. Nu har jag använt en bild här som handlar om när man ska fatta beslut och lämna förslag. Men det här går ju att använda även på en verksamhet som är så att säga kontinuerlig. Så handlar det först om att titta på om jämställdhet är relevant för den här delen av verksamheten. Alltså påverkar den människor. Sen i ett andra led, på vilket sätt påverkar den kvinnor och män eller flickor och pojkar. För det tredje så tittar man på könsmönstren, och det kan ju då handla om val man gör, vad man finns i verksamheten, hur resurserna fördelas till de här verksamheterna, vilka som har talartid i en verksamhet. Det kan handla om vilka ledare man har, vad man så att säga förmedlar för attityder och värderingar i sin verksamhet. Sen kommer man till att kartlägga vad beror det här på. Och det behöver ju inte vara direkt en vetenskaplig verksamhet, utan man behöver förstås sätta sig och resonera kring vad finns det för orsakssamband, vad beror det här på att det blir på det här sättet, om man har hittat den här typen av ojämn fördelning. Och sen slutligen kan man fundera på då, finns det andra sätt vi kan göra det här för att det ska bli mer jämställt? Och eftersom intersektionalitet nämndes här tidigare, så behöver ju här på intet sätt utesluta att man har samma typ av analyser när det gäller andra bakgrunder eller andra delar av befolkningen i uppdelning kvinnor och män, utan det är naturligtvis viktigt också att titta på, är det orättvist när det gäller människor som har en annan etnisk bakgrund, funktionsnedsättning och så vidare. Men det här är det som just jämställdhetsanalysen handlar om. Och avslutningsvis då, så det här som jag var inne på inledningsvis, varför det är så viktigt att ni är med. Det är ju naturligtvis för att ni kan göra en enorm skillnad. Ni gör ju en enorm skillnad redan idag med de här samhällsutmaningarna som ni tar er an utifrån ett kärleksfullt förtroende, om man säger så. Men också utifrån ert eget uppdrag som ni själva formulerar, både som studieförbund och folkhögskolor. Ni når ju så otroligt många människor med så otroligt olika verksamheter. Och det handlar ju helt enkelt om att det är många människor som kommer med i det här arbetet. Ni uppbär betydande statliga medel, ja, så är det ju. Och målen för folkbildningspolitiken är ju breda och ska också vara det. Men demokratin ingår där, och det här hör faktiskt till våra grundläggande demokratiska värderingar, att det ska vara rättvist mellan kvinnor och män. Ni har också väldigt god tillgång till könsuppdelad statistik. Folkbildningsrådet och folkbildningen har varit föredömligt när det gäller att ta fram statistik som visar fördelningen mellan kvinnor och män. När det gäller deltagare. Kanske man behöver titta på andra delar av verksamheter också. Men det finns mycket statistik redan. Så att mitt råd är att ni tittar både brett när ni studerar era verksamheter. Inte glömmer bort olika typer av verksamheter, utan kollar över hela bredden. Och också grotta ner er i hur det ser ut i de här olika delarna. Och jag tror det handlar mycket om att föra samtal om det här. Både bland er själva och mera deltagare. Och lyckas ni bra i det här och gör ni en bra analys, då kan ni verkligen göra stor skillnad. Och jag tror att det handlar om inte bara att ha en rättvis att säga, folkbildningsverksamhet, utan faktiskt också få människor att ha förståelse för de här frågorna i den här tiden som är så pass skör när det gäller demokratin. Ja,
det var, jag var klar så långt, men det kanske finns frågor. Ja, ja. Tack Anna-Karin. Vi har tid för... vi har tid för ett par frågor. Jag ser en där. Daniel är på väg ut med mikrofon. Jag kan väl börja så länge. Du var inne på det här på slutet. Just JIM, som då är jämställdhetsintegrering i myndighetsstyrning. Mm. Och just att folkbildningen faktiskt inte är en myndighet. Mm. Och inte ens Folkbildningsrådet är en myndighet. Mm. Hur tror du att det kommer påverka arbetet? Jag tror att det är kanske extra viktigt att de som har ledande roller i organisationen kliver fram, tar den här diskussionen, och att det är extra viktigt att få med människor som är med på olika sätt utifrån en egen vilja och övertygelse. Det måste finnas en känsla av att vi gör det här för att det är så viktigt. För att vi vill faktiskt vara med i att kämpa för ett rättvist Sverige. Och vi vill att vår verksamhet ska vara rättvis. Det blir ännu tydligare. I myndigheterna är det ju mer, nu gör ni så här annars. Mm. Uppifrån och ner i organisationen. Ja. Mm. Vi hade en fråga. Ja, Anne Ludvigsson heter jag, styrelsen för Rio, men också Marieborgs folkhögskola, det är ordförande. Det här, jag välkomnar det här. Det här är ju oerhört viktigt och... Det är ju inte minst viktigt i dagens värld när kvinnors rättigheter börjar ifrågasättas och de mål vi har ändå har nått. Jag har en fråga angående mäns våld mot kvinnor fanns med här. Men min fråga handlar om det som vi säger är hedersvåld, hedersrelaterat våld. Mm. Det ser ju lite annorlunda ut, och det vi också ser nu är att det hämmar flickors möjlighet både till studier, att vara delaktiga i föreningsliv, i samhället och på en rad områden. Och ibland känns det som att vi duckar lite för den här problematiken som ändå finns. Och den finns ute på våra folkhögskolor, det är jag helt övertygad om. Har du några tankar om hur man också kan få in det perspektivet i det här arbetet? Har vi någon mer fråga direkt så kan vi ta på en gång. Här har vi en till, så tar vi två på en gång innan vi tar paus. Hej, Linnea Kant heter jag. Kommer från Studiefrämjandets styrelse. Jag funderar lite på... Jag upplever ibland att det kan vara lite tvingande och problematiskt det här med att man alltid ska redovisa man eller kvinna när vi ska redovisa mot myndigheter, för att det är många som, det är väldigt cis-normativt och många vill inte anse sig som man eller kvinna. Kommer det finnas någon annat? Mm. Det är väl nästan en fråga till Folkbildningsrådet, tänker jag också. Vi jobbar vidare med de här frågorna som vi kommer att återkomma till, men du får gärna ta upp den också om du vill i ditt svar. Men annars så vet jag att vi kommer att återkomma till det eftermiddag. Mm. Ja, när det gäller det hedersrelaterade våldet, så tack för frågan. Den frågan är ju jätteaktuell. Det står i tidningar nästan varenda dag, och det har varit väldigt mycket debatt mellan riksdagspartierna också i den frågan. Frågan om hedersrelaterat våld och förtryck ingår i det här målet som uttrycks mäns våld mot kvinnor. Men målet är inte riktigt så snävt som det låter, därför att just hedersrelaterat våld och förtryck, som du säger, det drabbar både kvinnor och män. Det drabbar både unga pojkar och tjejer, men också vuxna människor. Och det har i sin egen dynamik på så sätt att det ofta är en hel familj som är så att säga bärare och utövare av våldet mot en enskild person. Så det kräver en speciell kunskap, och man måste veta hur det här fungerar för att kunna både upptäcka våldet och hantera det. Så att det ingår i det arbete som bedrivs. Det är viktigt för det första. Och det kommer också att ingå i det arbete som den nya jämställdhetsmyndigheten ska bedriva från och med nästa år.
Men det är också så att det har varit mycket debatt mellan partierna som sagt var, och man har kommit fram till att man vill bevara mycket av det konkreta arbete som finns redan idag på Länsstyrelsen Östergötland. Där finns ett nationellt kompetensteam som sprider mycket kunskap. Den kan man hitta via deras webbplats väldigt enkelt, och det kommer att fortsätta det uppdraget under 3 år minst framöver, samtidigt som nya myndigheten ska arbeta. Och hur man kan få med det här i sin verksamhet. Ja, jag tror nästan att om man ska ge något tips så är det väldigt basalt, nämligen att man behöver nog faktiskt börja med att läsa in sig lite, för att det är väldigt speciellt och man behöver inte kunna jättemycket, men man behöver kanske veta någonting just om mekanismerna för att känna igen det här. När man träffar en person som kanske inte gör egna val, som kanske går direkt hem efter en kurs, som aldrig får vara med andra unga om det handlar om ungdom exempelvis. Det är en väldigt speciell dynamik som kräver kunskap. Och som är väldigt farlig. Och jag tror också att man behöver kunskap för att våga agera och våga säga någonting när det här händer. Så att självklart är det jätteviktigt att både studiecirklar och studieförbund och folkhögskolor känner igen det här när det händer. Den andra frågan om uppdelen kvinna och man, det är en fråga som vi ofta får och som vi diskuterar väldigt mycket. Och naturligtvis är det så att det finns människor som inte identifierar sig enligt den uppdelningen. Det är ju på ett sätt en förenkling. Jämställdhetspolitiken är uppbyggd enligt kvinna och man. Och tittar man så att säga på statistik när det gäller arbetsmarknad, hälsa, utbildning, våld och så vidare, så ser man ju väldigt stora skillnader enligt den binära uppdelningen. Men det finns ju också mycket information om till exempel ohälsa när det gäller människor som inte identifierar sig så, ökar självmordsbenägenhet bland transpersoner exempelvis. Så att jag vill egentligen säga så här, att det faktum att vi arbetar utifrån kvinna och man utesluter inte att man också arbetar utifrån att alla människor inte ser sig på så sätt. Eller att man också tar in andra frågor. Alltså det är inte uteslutande varandra, utan det måste vara kompletterande. Det tycker jag. Och där har det nog skett ett närmande, tror jag, mellan de här politikområdena och de här diskussionerna under senare år. Tack så mycket. Mm. Mm. Om ni har frågor får ni gärna kontakta Anna-Karin direkt. Du kommer med i alla fall över kaffepausen. Mm. Vi tar en 20 minuters kaffepaus och sen ses vi här inne igen. Tack.